Granite Gear Blaze 60, en av mina absolut favoritsäckar. Finns i dammodell och i herrmodell och i flera olika rygglängder. Det jag tycker är absolut bäst med Blazen, det är att den sitter så himla gött på ryggen och att det inte är något onödigt tjafs på. En bra säck för dig som vill ha en lätt säck men ändå en komfortabel säck. Den väger 1360 gram. Du får ett rejält bärsystem, schyssta axelrammar och ett tillräckligt brett men rätt smalt höftbälte ändå. Men som också går att justera. Så om du är lite bredare om höften, som jag, så kan man justera ut det. Sidofickor dubbla, höftbältesfickor med dragkedja och en rejäl stor frontficka. Perfekt för skalplaggen eller förstärkningsplaggen de går i. Du kan även öppna upp fronten på Blaze på ena sidan så att du kommer in i säcken härifrån. Annars är det toppmatning som gäller. En annan bra grej med Blaze är att du kan plocka bort topplocket. Fästa det fram till här och ha det som en liten chestpack. Eller så kan du koppla ihop topplocket ihop med avbärarbältet och så blir det en liten funny pack. Och det kanske bästa av allt, det är att den här rutiga nylonen, den är 10 times stronger than steel. Fantastiskt bra eftersom det är den rutiga nylonen som är där man utsätter säcken för mest slitage. 210 denier på den, 100 denier på den andra. Nej, men en säck för det, jag klarar mig. Nej, fan, nu blev det ju jättetokigt. Men Blaze är i alla fall en säck för dig som går dagsturer. Nej, förlåt. Det gör du inte alls med den här säcken. Den är alldeles för stor för det. Blaze är en säck för dig som går veckoturer, tycker jag. Jag har bantat min packning och klarar mig med den här säcken på en 10-12 dagars tur utan problem med mat. För det är rejäla 60 liter skulle jag vilja säga. Men som sagt, kanske inte det lättaste på marknaden, men absolut en lätt säck med oerhörd komfort. Blaze 60, dam, här. Du får klippa det här.